Så där. Då ska jag bestämma värdet av Lg-150. Och Här kommer jag att stöta på någonting intressant. För det jag söker. och Nu tänker jag skriva det. Det är då 10 upphöjt till någonting. Det, är det som är det här Lg-150. minus 150. Det ska alltså bli minus 150. Men om den här exponenten är positiv. Då kommer det här svaret att bli positivt. Och är den här exponenten negativ då kommer resultatet att bli 1 delat med det positiva värdet. Alltså det kommer också att bli ett positivt tal. Så det saknas alltså exponenter som gör att jag kan få fram negativa tal. Det går inte. Så minus Lg, Lg minus 150 saknar värde Logaritmer går bara att använda för positiva Men obs! Här är någonting jätteviktigt. lg-150 går inte beräkna. Men minus lg-150 går bra att beräkna. För det är en jätteberäkna för det är en jättestor skillnad. Här så tar man först Lg150. Alltså man hittar exponenten till basen 10 som ger talet 150. och Sedan drar man bort det från någonting. Till exempel här kunde det ha stått 24 minus Lg150. Det går jättebra. Men minustecknet får inte stå här. Det får inte vara Lg-150. minus 150, För det går inte.